can't even get some cars. Hej och välkommen till K-Gamer. Och vi ska berätta lite snabbt att det kommer en ny spelserie på Kerbal Space Program. På grund av att det har hänt så mycket roliga grejer i spelet. Så att det blir säsong 4 som börjar ganska snart. Inom snar framtid. Så om ni inte vill missa den här serien, så glöm inte bort att prenumerera på sidan och följ oss, så missar du inte en endaste bra video. Och glöm inte bort, vi publicerar en video varje vecka på YouTube-kanalen. Så häng med oss. Och är det något speciellt spel du vill att se oss spela, så prenumerera på sidan, så ses vi. Ha det så bra så länge och hej svejs. Det var perfekt. Didn't even get some cross.